liten Jupiter Hornland tog ledningen efter 500 meter och drar här undan i ledningen med Åke Svanstedt i sulken. Bakom ledaren så letar Rextrott efter lucka, utvändigt där kom Hector. Men det blir Jupiter Hornline som vinner loppet, säkert, men inte riktigt övertygande ändå. Han vinner på 1.16,3 till derbyt också, kom Hector och Rextrott. I det andra mellanitet fick vi se en suverän uppvisning utav väldige Jet Hornline i sulken, tränaren och kusken Tommy Hané. Jet Hornline dundrade runt det sista varvet 1.13,5. Han kommer i mål på banrekordet 1.15,3 och måste efter den här uppvisningen räknas som en av favoriterna till derbysegen. Suveränt av två Jet Hornline i det andra mellanitet. Till derbyt också överraskande Milano och Mr. Quickstep. V5-värdet är små 13 kronor nu när det är dags för V5-avdelning 4. Det tredje mellanitet till svensk travderby. Dags för dagens dubbel avdelning 1. Nummer 4 Advance är struken här. 9 hästar återstår. Det gäller alltså att vara 1, 2 eller 3. Blixtrande snabbt från start. Åh vad fin han har sett ut idag, nummer 5 Replays Ladej. Åke Svanstedt har redan kvalat in 2 hästar till derbyt. Här kan han få sin tredje derbyfinalist. Nummer 5 Replays Ladej i ledningen har då närmast. Nummer 2 Åsundens Virvel. Så här tittar sig Stefan Söderqvist ut i banan. Ser att nummer 3 Hadol Ås är på gång. Upp mot 501 som passeras där på underkant 1.14. Första varvet drog 5 Replays Ladej efter drygt 1.17. Man har snart varvet kvar då. Har en klocka igång för tempo, trycker av den där. Underkant 16 har jag för 500 meter mitt i loppet. Nu är de ute på sista rundan. Nu ska det avgöras. De är på väg hem med 5 Replays Ladej i ledningen. Det är ryggen på ledaren. 2 Åsundens Virvel utvändigt. Tar hela vägen favoriten. 3 Hadol Ås får tarva. Hadol Ås som tränas av Katarina Lundström körs av vitkusk Infrik. Bakom nummer 2 Åsundens Virvel som trea på innerspår. Där sitter nummer 1 Tasseltut i luren. Som andra häst i andra spår. 9 Kamgarn på gång i spåren då. Stig och Johansson med nummer 10 först showgun, men nu är tempot mycket bättre. Mellanvarvet knäpper jag av där. Det gick efter 15,5 in i sista kurvan då. 5 Replays Ladej fortfarande i kanonfin stil. Åsundens Virvel nummer 2 har krafter kvar i ryggen på ledaren. 3 Hadol Ås gör det bra utvändigt om ledaren. I tredje spår hänger 10 först showgun. Där är också 9 Kamgarn kanske med lite krafter kvar. Upploppsklockan ringer snart för 3 Hadol Ås, förlåt för 5 Replays Ladej. Här kommer han, Svanstedt vänder sig om, ger Åsundens Virvel chansen, han kör undan med 5 Replays Ladej. Det här kommer att bli Svanstedts tredje derbyfinalist. Kanske den som har sett allra bäst ut av hans hästar, så bromsar han till sista biten. Svanstedt påminner om stundens allvar och han håller undan. 2 Åsundens Virvel till derby tillsammans med överraskande 1 Tasseltut i luren. Vinnartiden 1.16,0. Här eventuellt odds på dagens dubbel vinner favoriten, storfavoriten 3 Kramer Boy 5,63. 15 gånger lite drygt på andrahandsfavoriten 1 Remington Crown. Då ger vi er upplösningen, det fjärde mellanheatet, dagens dubbel avdelning 2. Det kanske vassaste mellanheatet av dem allihopa. Är hårdkörning ut i banan, överraskande är det 5 Newton Ross som tar galopp för Kramer Boy. Aj, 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 jättefavoriten Kramer Boy slungar sig i galopp kort efter start. Så gjorde han i kriteriet på Solvalla förra året. Gick ändå fram och blev 2 efter Remington Crown. Jag kan tala om för det att han har inte förlorat så mycket mark. Han är med i fältet visserligen sist, men definitivt inte utan segermöjligheter. Galopp också för 8 Winkler SCR. Dramatisk inledning på det fjärde mellanheatet där ledande 5 Newton Ross har kommit upp till första 500 meterna på 1.12,0. Fram i banan då 2 Wilbur Quick, ännu bättre går 11 Frosts Indycar som körs av Jim Frick. Frosts Indycar som där glider fram och kommer att få överta ledningen. I tredje spår hänger 7 Catwalk, Remington Crown, bra placerad som andra häst i andra spår just nu. Kramer Boy allra sist, 1800 meter från mål. Storfavoriten 3 Kramer Boy gled fram och övertog ledningen igen efter eller drygt 1100 meter från mål. Nu leder han ut på den sista långsidan, dunder favoriten 3 Kramer Boy. Han har snett utvändigt 7 Catwalk, där sitter Olle Goop i sulken i ryggen på ledaren 11 Frosts Indycar. Var har vi Remington Crown? Han är på gång i spåren. Ni känner igen vitklädd Robert Berg. Han är framme som 4 nu. Är definitivt inte ur räkningen heller. Men det är Kramer Boy in i kurvan. Han har 400 meter kvar där och då lämnar han fältet.
Titta ska ni se. Han tappade 30-40 meter på sin startgalopp. Nu har han stuckit undan. Är han modig nog att hålla undan? Johnny Tacter ropar åt honom. Säger åt honom, det här är inte slut ännu. Remington Crown är på gång ut i banan. Det är Kramerborg just nu, men han är väl trött va? Remington Crown stiger närmare och närmare. Och Kramerborg stannar katastrofalt. Kramerborg mitt i banan. Här kommer Gossip dundrande mitt i banan. Och det är en sensation. Därför att Gossip vinner det fjärde mellanhittet. Kramerborg är trea i mål och till final tillsammans med ett Remington Crown. Men det är Gossip som vann det fjärde mellanhittet för Stig H. Johansson. Gossip blir endast stort i derbyt, men ingen Kramerborg, därför att Kramerborg är trött och kränger in i banan. Tar spåret från sju catwalk som försöker komma invändigt och målnummern diskvalificerar.